Wikegård på plats på Better Hockey, brukar alltid komma hit ett par gånger per år, kolla vad det för nya grejer på gång. 53 år gammal, knäprotes, men gillar att hålla mig igång. Ni som följer mig vet att jag tränar mina 5-6 pass i veckan. Letar efter alternativ som gör att jag också kan träna en skonsam bra träning. Jag fattar att det här vänder sig till ungdomar, hockeyspelare, bra för ljumska, bra för det mesta. Men även för mig, 53 år gammal, jävligt bra träning! Jag vet att de inte ger mig en hockeyklubba och en puck här nu, för då skulle jag bryta ben av mig. Men bara ligga här nere och trycka på. Och kanske till och med öka på lite farten här. Så jävla bra! Grymt bra träning. Så att det behöver inte vara 15, 17, 20 bast. Utan även jag. Jävligt mycket nytta av det där. Tack.